klockan närmar sig 6 eller är till och med lika över, så jag tror att vi så småningom skulle kunna börja. Vänligen sätter ner. Och tack, det är väldigt trevligt att så här många har vill komma här i höstruske. Okej, välkomna. Mitt namn är Kari Ruokola, jag är kulturutvecklare vid kulturförvaltningen. Och vi ska ju som sagt här nu kort presentera vårt förslag till en ny organisationsmodell för Kulturhuset. Jag har tänkt att vi nu har en liten tid att presentera det här förslaget. Efter det så kan vi föra en allmän diskussion var vad vi får höra era åsikter, era reaktioner på det här förslaget. För tanken är ju den att vi är här för att ännu en gång höra vad ni tycker och hur ni reagerar på det här. Nu finns det inte hemskt mycket, det här var en ganska snabb process, så nu finns det inte hemskt mycket tid längre att reagera på. Faktum är att handlingarna till kulturnämnden, det här ska upp i kulturnämnden i december. Handlingarna till kulturnämnden så ska lämnas in i morgon på eftermiddagen. Så vi hinner ta lite intryck, lite era tankar och möjligtvis göra vissa små justeringar ännu i morgon bitti. Men att har vi ju ännu möjlighet att föra vidare era tankar till själva kulturnämnden 12.12. Jag hoppas alla hör mig, fast jag är tyvärr lite hes. Hör ni mig där i bakre raderna också? Bra. Och vi börjar med det uppdraget som vi har fått. Och det är ett uppdrag från kommunfullmäktige från den 20 juni. Och här ser vi alltså att det uppdrag, och vi, ja, det ska jag ju börja med att säga vem vi är. Vi är en arbetsgrupp från kultur- och fritidsförvaltningen. Den här arbetsgruppen består av TF, kulturchef Mats Berggren, som tyvärr inte kunde delta i den här tillställningen. Mig som är kulturutvecklare vid kulturförvaltningen. Enhetschef Eva Talvid från fritidsförvaltningen, som tyvärr inte heller kunde delta idag. Och Thomas Jaftali som vi har här, som är fritidssekreterare. Okej, fritidssekreterare från fritidsförvaltningen. Och vårt uppdrag är alltså att arbeta fram ett förslag på verksamhet och framtida driftsform av kulturhuset baserat på det fria och ideella kulturlivet. Det här är liksom kärnan i det uppdraget som vi har fått. Och det här uppdraget ska rapporteras, återrapporteras till kommunfullmäktige senast i februari 2013. Vilket betyder att den behöver vara i kulturnämnden nu i december nämligen. Och i och med att vi har i uppdrag att föra ett nära samarbete just med fria kulturlivet, så har vi under den här tiden som vi har haft i vårt förfogande försökt möta och träffa så många olika kulturaktörer, intressenter som möjligt. Början det här från lite tekniska kontoret till ett det första stormöte som var alltså den 22.9 på Kulturhusföreningen. Och sen har vi mött
så många som vi har bara kunnat här under månadernas gång. Vi har gjort studieresa till några kulturhus som vi har ansett har intressanta organisationsmodeller. Och nu är vi sen här, som det står, inte ännu genomfört, för det är det ju inte. Vi håller på med det nu. Och som ni ser så har vi arbetat ända här till så länge vi bara har kunnat, för ännu idag har vi haft möte med tekniska kontoret. Och vi ska ännu den 6/12 ska vi få ha ett informationsbord på ungdomsforumet, var vi försöker få lite in ungdomarnas också åsikter. Till själva dokumentet som alltså måste skickas in imorgon hinner ju inte det här med, men nog till kulturnämnden så här, för den är 12/12. Och det var vi har kommit fram till under de här mötena. Det har liksom utkristalliserats bland de flesta mötena ganska likadana åsikter och visioner om kulturhuset. För när vi har gått på de här mötena så har ju vår strävan inte varit att presentera någon idé åt de olika aktörerna, utan fråga helt fördomsfritt: vad vill ni med kulturhuset? Vad är er drömscenario för kulturhuset? Och på väldigt många av de här mötena så har ungefär samma punkter kommit upp. Renovering av kulturhuset, större flexibilitet och öppenhet, ett fungerande café, bättre ordning i kulturhuset, det fria kulturlivets möjlighet att verka i kulturhuset och en fungerande långsiktig administration med personalnärvaro. Och de här punkterna tänkte jag att vi skulle gå igenom punkt för punkt. Ja. Vilka är aktörerna? Är det vi som redan är i huset, och vilka är det? Här ser vi de aktörerna som vi har pratat med. Okay. Så det här är väldigt mycket de aktörerna som finns redan i huset. Men här finns också aktörer som inte finns med i huset. Till exempel där Radio Live är inte med. Eller socialförvaltningens fältsekreterare finns ju inte nu. Det finns både sådana som idag verkar i kulturhuset, men också sådana som har uttryckt ett intresse för att verka i kulturhuset. Det är jättebra med frågor, men ska vi försöka hålla frågorna tills efter presentationen? Men jag tar nu den här frågan. Vi har kallat in till det här stormötet, och där har vi skickat ut via kulturhusföreningen att vi vill prata med alla aktörerna i kulturhuset. Men vi har inte på den här korta tiden kunnat komma och rycka i alla och säga att hej, vi vill prata med er. Utan där har det faktiskt varit så att de som har hörsamma vår kallelse, de har vi pratat med. Kan du inte ha kvar föregående bara ett tag till? Okej, den här. De här varje punkterna kommer vi att gå igenom, så de kommer att komma här. I vårt uppdrag hörde egentligen inte det här med renovering av kulturhuset, men vi har ändå tagit fram det eftersom det är någonting som har kommit på de flesta mötena fram. En önskemål om att kulturhuset skulle piffas upp, antingen mer eller mindre. För kulturhuset har några år på nacken, den har en del, ganska mycket också, saker som skulle kunna göras för att själva den fysiska miljön skulle bli bättre. I och med att det här inte är det uppdraget vi har fått, så kan vi egentligen bara föreslå att om det här förslaget antas, så skulle tekniska kontoret få i uppdrag att ta fram ett förslag på hur
hur en renovering av huset skulle kunna göras. Så. Och det här punkten, större flexibilitet och öppenhet. Man talar ofta om kulturhuset som ett kulturhus för föreningar. Och nu kan man tycka att det här är bara lek med ord, men vi vill gärna bredda konceptet till att vara ett kulturhus för kulturella aktörer. Eftersom, ja. Vem talar om att det är ett kulturhus för föreningar? Det har vi hört flera gånger, därför att man pratar om förening, ett kulturhus var kulturhusförening fungerar som en paraplyorganisation för de föreningar som verkar i kulturhuset. Men det finns ju otroligt många som är på kulturhus som inte är med. Sant, sant. Sant. Och det stämmer, det vet vi också. Men vi vill av princip hellre tala om kulturella aktörer. Men det är inte från kulturhuset som pratar om ett kulturhus för föreningar. Men som jag just bara, ska vi försöka hålla frågorna till efter presentationen, för vi har ändå begränsat med tid. Men det är ju för att ni är rädda för kritik. Nej, vi är inte rädda för kritik. Det är lättare att kritisera när vi håller på papper. Vi är inte rädda för kritik, men vi har en tid att hålla här, och vi har reserverat tid för diskussion och frågor efter presentationen. Visst, vi kan ta frågor nu också, men faran är att vi fastnar för att vi har kommit nära hälften om vi inte kan gå igenom först. Ja? Va? Ja. Jag förstår oss lika att det här kommer ett mångårig sak från Mats Green som har verkat för det här. Ja. Och nu går det väldigt snabbt här. Och folk får inte tala och får liksom följa snabbt, det blir överkört. Och det tycker jag är mycket uheldigt. Det är väldigt kort. Så att jag tycker vi måste tänka där lite grann om nu. För att... Jag vet att min svenska är dålig för jag kommer från Norge. Ingen fara. Ni förstår säkert vad jag menar. Ingen fara. Det har ett stort, alltså kommunen här har ett jättestort ansvar för att det gäller behövt. Och då bör det inte köra över människor på den måten som vi faktiskt står i färd med att göra nu. Jag bara säger tack. Den där åsikten får du jättegärna ha, men det här är det uppdraget som vi har fått och den tidsschema som vi har fått. Och vi som tjänstemän kan inte annat än att försöka göra vårt jobb under de premisser som vi har fått. Och vi har fått i uppdrag att det ska återrapporteras till kommunfullmäktige senast i februari 2013. Och försöker vi göra det enligt vår bästa förmåga. Nej för mig, men det förstår att du tar noterade det jag sagt nu. Jo, det stötte i samband på detta. Ja, ta med dig detta på mötet båda bitar. Jag ska ta med dig på mötet till kulturnämnden. Tack. Ja. Jo, ni har ju haft sedan den 20 juni att genomföra undersökningen. Nej, det har vi inte. För vi i kulturförvaltningen har fått uppdraget i augusti. Varför har ni valt att lägga det här mötet och presentera utredningen dagen innan det läggs in? Det tyvärr har det att göra med det att vi har dåligt med tid. Jag har försökt få så mycket tid som möjligt för att göra själva utredningen för att träffa så många aktörer som möjligt. Som sagt, vi har inte mycket tid att reagera på det som kommer fram idag, men vi har lite, mycket lite, men lite i alla fall. Ja, här är två. Det fanns redan aktivitet in i kulturhuset. Vad vet du på riktigt? Vad är det kultur för dig? Du ska förstå kulturen. Du trodde att kultur är en business. Man måste leka med kulturen. Kultur det betyder som de är, ta ansvar in i kulturhuset
De har startat det redan. Vilken ordning du menar det är? Vi måste hjälpa till kulturhuset. Ni skulle inte hjälpa till kulturhuset. Ni skulle förstöra kultur och mångkulturer. En sak till. Om ni politiker, ni tror det är verkligen. Ni vet att vad betyder på riktigt. Vad är det? Kultur? Ni skapande inte kultur. Folket, de som är aktiv in i kulturhuset, de skapande kultur. De skapande mångkulturer. Kan du förklara? Varsågod. För det första är jag ingen politiker. Det hade du fel. Jag är en tjänsteman och jag har fått ett uppdrag av politikerna. Och det uppdraget försöker jag och den andra arbetsgruppen som har fått det här uppdraget göra så bra som vi kan inom den tidsramen vi har fått. Om du sen tycker att någon förstör kulturen, det är väldigt synd. Men som sagt, som tjänsteman gör vi det uppdraget som vi har fått. Och det där är snarast en politisk fråga som du får ta upp med politiker. Jag är inte politiker. Men kultur är inte ett spel och schack. Politiker, de kan inte spela och schack med folket som de är aktiva i kulturhuset. Men kan vi inte få höra förstås? Ja, ja, ja. För ni som tjänstemän är ju inte de som ska besluta. De är faktiskt, sitter inte här hela kvällen för att bli precis. Men då måste ni få säga att vi har inte blivit inkluderade i den här processen överhuvudtaget. Och ni kommer inte kunna hindra oss från att uttrycka vår åsikt. För vi har inte fått kunna göra det innan. Jag sitter i styrelsen på Kulturhuset. Ni har inte försökt prata med oss. Vi är även aktiv i bokcaféet. Ni har inte försökt prata med oss. Och därför sitter vi här med 1000 frågor. För att Kulturhusföreningen har vi... Och en av de första vi tog... 5 minuter i slutet där vi kan ställa våra frågor. Kulturhusföreningen var en av de första vi kontaktade. Vi har haft ett möte med kulturhusföreningen. Precis. Ni var bland de första stormöten med kulturhusföreningen. Ja. Och är det så att det inom kulturhusföreningen inte har gått fram meddelande till alla? Ni tog inte ens mötesanteckningar under det mötet. Det var vi som fick göra detta. Jag vill bara påpeka det. Finns det någonting från det mötet som ni har tagit med i den här utredningen? Då skulle det förvåna mig. Jag förde hela tiden anteckningar under det mötet, vilket jag gjort med samtliga av de delarna som vi har närvarat vid. De är arbetsanteckningar, de för vi själva. Det som däremot vi beklagar saknas, det är anteckningarna från det stormötet som hölls på Kulturhuset. Där Kulturhusföreningen stod som värd och skulle distribuera noggranna anteckningar till samtliga mötesdeltagare. Trots påstötningar har detta ej dykt upp och de sakerna tar vi gärna emot nu så vi fortfarande kan bifoga detta till utredningen. Ja, men det var ju Kulturhusföreningen, medlemsföreningen, som förde anteckningarna. Men kultur, det gäller oss, det gäller oss. Ursäkta. Vad om vi ska ta sig igenom det här förslaget så att ni vet vad ni vill vara arga på. Och sen kan vi diskutera när vi har presenterat det. Vi tar diskussionerna efter, så vet vi vad ni kan tycka illa. Jag har sett det, men vi tar diskussionerna efter. Var har vi? Tyvärr vet jag inte vem du är, så jag kan inte riktigt säga vad... Jag bara undrar, för att, alltså, ja, även om jag inte är medlem i någon förening så kan jag ju fortfarande vara där. Jag kan hyra in och verka. Absolut. Jag förstår inte riktigt formuleringen. Kulturella aktörer är ett väldigt brett begrepp. Det kan vara en enskild kulturaktör till och med. Jo, men jag tänker kulturhuset för föreningar. Jag förstår inte. Kanske den där formuleringen är olycklig. Diskussionstemat kommer för en mycket olycklig formulering. Om man inte kommer liksom vidare här nu. Ja. Det är många som sitter där och skriver dikter, spelar gitarr. Absolut. Och så vidare. Jag är inte med i någon förening. Och jag ska vänta och bli
turer på att ingen av dem är några oeniga danserband för att hålla danser där och så vidare. För det själva de är med för ja, fint. Så vi förstår inte problemställningen. Det där har vi ju sagt för en för några minuter sedan, vad vi skulle kunna gå vidare. Nej, men det är ju väldigt konstigt formulerat att vara medlem i kulturhuset i föreningen. Ja, men som sagt, om vi skulle försöka gå vidare, tiden rusar iväg. Vi tar diskussionen efter. Och utrymmena i kulturhuset ska i mån om möjligt kunna användas av flera aktörer. Det här är kanske inte något så speciellt nytt, men det är i alla fall, som vi ser det, en viktig del. Jo, visst. Det här är och allmänna utrymmen, möteslokaler, öppna studier, öppna repetitionslokaler med mera. Det finns, jag vet, det har vi inte sagt något annat, men i större större mängd. Kan du inte förklara vad det innebär då? Om du säger att det är en olycklig formulering, kan du inte förklara vad det innebär då? Vi har väldigt ofta hört att man pratar om kulturhusföreningen som ett hus för föreningarna. Det är till och med i den historiken som vi såg, som vi har läst. Om stora allmänheten inte upplever det så, då var det en olycklig formulering. Men som sagt, det är en formulering som vi har fått höra flera gånger. Mm. Vilka källor då? Vi har hela tiden sagt det att när vi möter olika aktörer så får de prata på våra de här möten utan att vi kommer att säga att den har sagt det, den har sagt det. Vi har lovat samtliga de här. Det här är ju ett direkt sakfel. Om du hade frågat de som är frivilliga på kulturhuset hade alla kunnat rätta dig i denna fråga. Okej, bra. Finns formuleringen med i förslaget till kulturhuset? Det ska vi se på. Jag tror inte att den finns. Men vi ska se det. Jag föreslår att vi väntar lite grann med debatt och lyssnar på resten av förslaget. Tack. Tack. Ett fungerande kafé. I det här förslaget föreslår vi att kafé ska renderas utan en extern aktör på marknadsmässiga hyra. Men eftersom det är ett kafé i ett kulturhus som med vissa specialkrav. Det vill säga att det ska ha en kulturell inriktning och att entreprenören ska vara färdig att samarbeta med andra aktörer i kulturhuset och ha en öppenhållningsplan för att ha öppet då när det händer saker i kulturhuset. Det här är tyvärr en kanske negativ punkt för under flera möten har vi fått synpunkter på att städning, brist på personalnärvaro, skadegörelse, obehörigas närvaro och nu påstår vi inte att det finns drogpåverkade personer i kulturhuset men att det finns människor som upplever att det finns. Och det är ju ett problem särskilt om, med tanke på att kulturhuset är ett ställe var det finns barn och ungdomar, framförallt ungdomar. Och därför så vill vi att administrationen bör vara anträffbar vid bestämda tider och att aktörer och administration ska ha ansvar för ordningen under verksamheten och under verksamheterna motverka skadegörelse och att se till att obehöriga inte vistas i utrymmen. Vad menar ni med obehöriga? Ja, och här, där med obehörig, nu ska ju kulturhuset vara ett väldigt öppen plats. Så de flesta som kommer till någon verksamhet är ju behöriga. Det ska ju vara ett ställe var alla får röra sig fritt. I så stor mån som möjligt. Men det finns... Det finns alltid möjlighet att det rör sig någon där som till exempel är där när all verksamhet är stängd
Det får man i den mån som man har rätt i orsak att vara. Vilka är obehöriga? Ja, vilka är det som är obehöriga? Och det ska ju vara öppet dygnet runt, har ni sagt. När har vi sagt det? Men Anna Mårtensson, som man skrev ens ursprungliga förslag var att det ska vara öppet 4 timmar om dygnet för alla hela tiden, och det var det grundläggande problemet. Nu är ju frågeställningen tvärtom. Så vem är obehörig? Är obehörig är barn- och ungdomsverksamhet i huset utan mansvåriga ledare. När har det hänt? Det har inträffat. Det har vi exempel på att barn och ungdomar har befunnit sig i huset utan ansvariga ledare. Det är ett exempel. Då är man obehörig. Ja, men det måste ni ju redovisa i sådana fall. Vad det är för påstående. Vad grundar ni detta på? Alltså, vill du ha datum, tid, plats, situation och vilka personer som var närvarande? Okej, då ska vi se över vilken utsatt vi kan göra. Vi kan också titta på... För det här är ju faktiskt en fråga för polisen, eller hur? Det är ju ett anklagande. Ja, vilket ska vi göra så här också? Vi kan väl... Har du inte gjort harvärdigt? Ska vi inte gå in på de detaljerna? Nej. Vi kan sluta till att en ganska olycklig formulering och säga att ett öppet kulturhus kan ha obehöriga. Det är en ganska olycklig formulering, det tror jag ni också kan hålla med om. Ja, det finns... Det finns sådana som vi har diskuterat som anser att det har funnits obehöriga på de utrymmen som är deras då när de har hållit på att stänga det. Jag börjar inte säga vem, eftersom vi har lovat att alla får vara anonyma när de har kommit och sagt det. Men att har du ett utrymme som är till en viss verksamhet och där är någon när du håller på att stänga det som inte ska vara där, då är det en obehörig. Men hur ska det här kunna bli en demokratisk process? När ni ska hålla på att ha begränsningar på informationsflöden. Där ingen ska behöva stå till svars för någonting. Där ni alltså tar in hörsägen till höger och vänster. Som ni mycket väl kan hitta på själva. Vem ligger bakom er? Vilken sak är ligger bakom er? Vi kanske ska vänta i debatt. Ja. Det här ligger bakom oss. Det är uppdraget som vi har fått. Ja. Det ligger bakom oss. Kan du förklara? Jag vill gärna fortsätta med presentationen. Vi har som sagt reserverat tid för att kunna diskutera också efteråt. Och här kommer vi nu till det som faktiskt är börjar vara lite större förändringar. Nämligen, målet är inte att kommunicera kulturhuset, men nog att kommunicera administrationen av kulturhuset. Vilket betyder att det blir egentligen en uppdelning i ansvarsområden. Det fria kulturlivet och de kulturella aktörerna har möjliga stor frihet att fylla kulturhuset med diverse kulturella aktiviteter, verksamheter och evenemang. Medan kommunen ska ta ansvar för administrationen av kulturhuset och se till att utrymmena, bokningen och uthyrningen fungerar. Samt att det finns en saklig bemanning på kulturhuset. Och betyder det här nu att man kan göra... Här står ju... Jag nästan väntar på att, vad menar vi med möjliga stor frihet. Så... möjliga stor frihet betyder att... allmänna ordningsreglerna i kulturhuset, de gäller. Sveriges lag, kommunallagen gäller. Den gemensamma värdegrunden för Jönköpings kommun och modell för kommunens värdegrundsarbete. De här är riktsnörerna för verksamheten i kulturhuset. Ja? Det absolut viktigaste som jag personligen tycker de senaste 30 åren har varit en frihet och oberoende från kommunala instanser. Om vi ska dela gemensam värdegrund med Jönköpings kommun så tycker jag det fallerar ganska rejält. Kulturhuset tillhör som byggnad Jönköpings kommun. Byggnad Jönköpings kommun. Inte som värdegrund. Nej, men byggnad. Och Jönköpings kommun har en värdegrund för all verksamhet som görs i kommunens fastigheter. Men det är inte kulturen fri längre. Att uttrycka vilka åsikter. Kulturen är fri. Kulturen är fri, men kulturen måste också följa Sveriges lag, till exempel. Men gör det inte idag? Jo, det gör det. Men problemet, om man säger att kulturen
bara kan vara fri om den får göra precis vad som det vill, då är det här ju begränsningar. Då är det ju kulturen. Att lagen gäller på kulturen, så det är väl ingen nyhet. Den gäller ju överallt hela tiden. Precis. Precis. Det var punkt 3 vi kritiserade. Ja. Och kommunen har en regelverk för värdegrund och... Så hvis jag tolkar dig riktigt, så blir det just precis som idag då? För det fungerar ju idag. Ja, det är så bra. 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 Det som är viktigt att notera vad det gäller förslaget, och det ska man nog ha med sig hela tiden, är att detta är inte en åsikt som uteslutande på något sätt baseras på mina och Karis åsikter och tagna i luften. Detta är en nästintill samfälld åsikt av de personerna vi har kommunicerat med. Det här är jätteviktigt att veta. Det här är alltså inte ett greppat förslag i luften, utan det här är ett uttryck för de kontakter och möten vi har haft som har formulerats på det här viset. Det är viktigt att ha i bakhuvudet. Jag ska inte ta någon debatt om det nu. Men det här är alltså väldigt viktigt. Det är en grundläggande förutsättning för det här förslaget. Men hur ska vi veta det när ni inte vill berätta vilket det är ni har pratat med? Men det har vi ju redan redogjort för. Ja, men jag har pratat om de här möten ni har haft. Men du säger att ni inte samtal, vilket det är. Ha det med, så kan vi ta diskussionen efter. Men ha det med. Det här är inte ett godtyckligt förslag gjort av ett par tjänstemän. Det är ett uttryck för de mötena och personerna och funktionerna och föreningarna vi har träffat det här. En kort fråga. Första raden, allmänna ordningsreglerna. Vem är det tänkt ska skriva dem? Det kan vi också återkomma till lite framåt. Vi vet ju att ni är tjänstemän, men politikerna vågar ju inte träffa oss. Så det blir ju ni som får ta det. Ja, men det är okej. Vi kan nog ta lite kritik. Det tar vi inte. Börjar vi inte prata alltså, för. Om inte politikerna vågar fejsa oss, då får vi fan se till att de gör det. Det är upp till oss själva. Du kan gå och prata om det då. Så kommer vi till egentligen hur det är. Vi har tänkt att det här nya organisationsmodellen ska vara. Det är den här som, därför som jag har försökt skynda på er lite. Eftersom det här är ändå den här kärnan som vi vill diskutera med er. Inte om vi har valt ett ord klokt eller inte. Utan nu kommer vi till det här väsentliga riktigt väsentliga i förslaget. Jag kommer att gå varje så här punkt igenom, och vi börjar här med administrationen. Organisationsmodellen för kulturhus, administrationen. Och här är liksom tanken att en neutral administration skapas för kulturhuset. Den hör inte under någon förening, utan har sitt uppdrag och finansiering direkt från kommunen. Och hur fan kallar ni den neutral? Därför att dens funktion är att administrera, inte att... Utifrån kommunala regelverk och värderingar, ja, det är inte neutralt. Från vad det här? En människa som får dö av Jönköpings kommun, det är det du pratar om. Absolut. Ska administrera det fria kulturlivet. Det ska inte administrera det fria kulturlivet, men det ska administrera en byggnad. Som var det finns fritt kulturliv. Men om du lite lugnar dig, så går vi, kommer vår tanke nog fram. Och sen kan du vara av annan åsikt. Du kan få jättegärna efter det här säga hur fel du tycker att vi har. Men, och vi skulle först se vad ni har orsakat att vara sura på oss för. Det vad den här administrationen skulle göra är den allmänna driften av kulturhuset. Den allmänna marknadsföringen. Skötseln av byggnaden. Hyresavtal med permanenta hyresgäster. Uthyrning av lokaler för kortare och längre evenemang och tillställningar. Och att handleda aktörer. Kulturella aktörer att söka extern finansiering för sin verksamhet. Det här är ju förstås helt frivilligt för alla kulturella aktörer. Man behöver inte be om hjälp i att söka extern finansiering. Men administrationen ska ändå finnas där som en möjlighet att
hjälpa er att söka finansiering för diverse projekt som man vill genomföra. Du menar att privatisering? Vad är privatisering? Vad har du sagt privatisering? Finansiering. Finansiering. Finansiering, på vilket sätt? Vill kulturaktör A till exempel ordna en festival, så kostar det. Kulturaktör A behöver pengar för att arrangera festivalen. Och då är det ett sätt att få in pengar är att ansöka om bidrag förstås. Men det kan också vara att söka pengar från olika fonder och så vidare. Det här är inte alltid hemskt enkelt. Det finns 7000 fonder i Sverige. Men de kan komma till Kulturhuset och diskutera med oss. Alltså, varför de kan inte komma hos oss? Det kan de också. Ja, säg till dem de kommer hos oss. Det kan de också göra. Ja, det hoppas jag. Ja. Det här betyder inte att kulturhusadministrationen skulle vara det enda stället var man kan få hjälp i att söka extern finansiering. Vem det ska regera administration? Vem det ska regera? Kommun eller föreningar? Vi kommer dit lugnt. Vi tar en punkt i sänder. Ja. Hyresavtal med permanenta hyresgäster. Det innebär alltså att ni neutralt kommer välja vilka som kan vara hyresgäster. Vi kommer till det. Vi kommer till det. Det är lugnt. Det är lugnt. Här har vi också hur det är tänkt att administrationen finansieras med hjälp av kommunala medel, med de hyresintäkter som man får från kulturhuset och samt med arrendeintäkter som får från Café Nyfiken. En fråga där just där, tänk på alla som får från Café Nyfiken. Vart tar gemenskap i jul för de hemlösa som sker julafton, juldagen och annandag vägen då? En tradition sedan 30 år. Det är någonting som det är flyttar hem till ditt garage och kör där då. Det är bra. Det är ett ganska dåligt garage, men det är ju det som de då kan diskutera med Café Nyfiket om att ordna ett sånt evenemang hos Café Nyfiket. Kort fråga. Ni har pratat om ett råd som är nolltolerans. Ja. Eller är det även Café Nyfiken? Ja. Så som det nu är så... Ett krav på entreprenören att... Drogfritt, definitivt. Ja. Alkoholfritt. Alkoholfritt, det är... finns ju en viss logik i att det ska vara alkoholfritt också. Ja. Men... Utveckla det. Ursäkta. Utveckla det. Vad menar du? Alkohol är alltså... Det här med alkoholfritt, det har vi egentligen inte tagit ställning till. Så som det är nu så är det alkoholfritt. Om det är till slutna sällskap som söker. Ja, utom ingen alkohol på kulturhuset någonsin. Ja. Det är till slutna sällskap som söker. Ja. Kom ta fram den förebilden lite grann. Organisationsmodellen, har den tänkt? En teckning, en förra bilden. Ja. Kan du ta det 10 sekunder? Tack. Kommer en förklaring på vad de här aktionsråd stod? Ja, det kommer. Ja. Som jag sa, jag går varje punkt igenom. Och nu är vi fortfarande här. Det är därför jag lite måste skynda på hela tiden. Det är inte att vi inte skulle vilja höra era åsikter, men vi vill komma igenom det här så att vi har något att diskutera. Ja, det är ju svårt att veta vad vi menar med bollplank förrän vi har berättat vad det är. Så vi kommer dit. Kan jag fortsätta? Ja. Där var vi. Nu kommer vi till bollplanket, alltså nu var vi här. Till administrationens hjälp så är det tänkt att administrationen skulle ha ett bollplank. Det står en del av tjänstemän från kulturförvaltningen och fritidsförvaltningen. Bollplanken beslutar ingenting. Det är helt enkelt bara ett stöd för administrationen.
Bland annat till exempel i den externa finansieringen. Det är inte sagt att administrationen kan allt, och då är det bra att administrationen också har ett bollplank till sin förfogande. Och det här bollplanket kan se lite olika ut, beroende lite på vilka man behov man ser att det finns för ett bollplank. Bollplanket, så som det nu är tänkt, så är det ju en tjänsteman från kulturförvaltningen, fritidsförvaltningen, tekniska kontoret. Det här kan utökas helt enligt hur man anser att behövs. Egentligen så är det ju, eftersom det är administrationens bollplank, så är det ju administrationen som i sista hand behöver besluta var den behöver hjälp. Och då flyttar vi oss upp hit till aktörsrådet. Aktörsrådet, det består av hyresgäster. De hyresgästerna som är med långvarigt där. Det vill säga som hyr ett utrymme till mer än en eller två evenemang som är liksom i huset. Och där har var och en av dem en representant i aktörsrådet. Plus kommunens kulturförvaltning, fritidsförvaltning, stadsbyggnadsvisionen och tekniska kontoret som också har en representant i aktörsrådet. Aktörsrådet kan naturligtvis bjuda in sakkunniga också till sina möten för att ge en sakkunskap som annars inte finns. Rådet möts ofta, minst en gång i månaden, men kan mötas oftare, helt enligt behov. Och de finns till för att diskutera gemensamma frågor rörande kulturhuset. Och då är rådets uppgift att utveckla den kulturella verksamheten och samarbete i kulturhuset samt fungera som ett stöd för samordnare. Berörande själva administrationen så har en rådgivande funktion, men berörande innehållet så har den väldigt stor frihet. Administrationen avgör vem som blir hyresgäst. Vi kommer till det. Lugnt. Ja, vi kommer till det. Fast egentligen kan vi ta det här. Det känns väldigt aktuellt här just. Ja. En fråga bara. Den fria kulturen som inte är organiserad, som idag har utrymme för kulturhuset för tillgång till gratis lokaler samt utrustning och frivilliga som hjälper till med ljudteknik och ljus. Och som ser till så att det finns käk om det är någon som behöver äta utav musiker eller andra. Var kommer det in i alldeles? Alltså en fri kulturell aktör så kan ju vara en aktör i kulturhuset. Sen beror det på har ni en representation i administrationen? Men du menar att du är en fri kulturell aktör som inte hyr in dig på något sätt. Vi kommer till det också. Det finns alltså ingen plats i det andra? Jo, det finns, men vad om vi tar en punkt i sänder? När vi talar om nya aktörer som vill etablera sig på kulturhuset, då är det ju det logiska att administrationen tillsammans med aktörsrådet diskuterar vilka som etablerar sig i kulturhuset. Så att där har vi aktörsrådet som sagt består av de nuvarande hyresgästerna som har en tung röst i vem som kommer in framöver. Men beslutet i sin tur, vad hamnar det? Beslutet hamnar mellan de här två aktörerna. Ja, men om aktörsrådet säger ja och administrationen säger nej? I sista hand så, när det är frågan om en verksamhet som inte på något sätt
strider mot regelverket, då har jag nog svårt att tro att administrationen skulle gå emot aktörsrådet. Eftersom aktörsrådet i det fria kulturlivet är de som har som ska fylla huset med verksamhet. Ja. Men däremot så finns det inte som i detta förslaget som det finns nu att de aktörer så finns det även en budget inom kulturhuset för vissa evenemang och sådär. Det har ju funnits nu. Ja, det har det funnits nu. Men den här kommer ju då i så fall budgeten kommer ju ligga hos administrationen och inte i aktörsrådet. Precis. Det gör att administrationen har ju i alla fall väldigt stor makt över i slutändan över aktiviteterna eftersom den ekonomiska makten ligger där och inte i aktörsrådet. Sant. Administrationen har ju budgeten på sitt ansvar. Budgeten för driften av huset. Sen kan ju alla aktörer söka bidrag från bland annat kommunen för sin verksamhet. Eller från externa finansiärer. Så att en aktör kan fortfarande söka pengar från en stor mängd olika källor. Men själva administrationen av huset det finansieras med hyresinkomsterna, arrende etc. Jag undrar på en sak, kommer de göra det idag också? Säkert. Kommer de söka idag för att arrangera någon? Absolut. Så det är inte något nytt i detta heller? Det är inget nytt. Alla kulturella aktörer kan naturligtvis söka externa medel. Då är det som tillgärd man då. Då är det också. Hvis jag förstår det riktigt. Möjligheten att söka extern finansiering, det finns redan nu. Det som möjligtvis tilläggs är att det finns en stöd för hur man söker. Ett stöd för hur man söker. Ja, men det kommer man väl att organisera oavsett. Jag vet inte, så oavhängig av detta. Nej, det är inte hängande fast vid det. Det är det inte. Men det finns ett... Ja. Kan du rakt på saken... Ni försöker gång på gång regera med din nya administration. Varför ni talar inte ärligt mot oss? Vi försöker tala riktigt ärligt. Det är därför vi har sammankallat det här mötet. Nej, jag tror att det finns en annan grej som ligger bakom den administrationen. Tack. Du får tycka det, du får tro det. Vi har inte baktankar. Finns det baktankar någon annanstans, det vet jag inte. Men vi har gjort det här uppdraget baserat på det uppdraget som vi har fått. Och vi har inte konsulterat några andra källor än de här som vi här har. Jag har fått redan information av KDS. Ja. Jag har fått redan. Vad är det på gång? Jag kommer att avslöja till alla massmedia. Jag lovar, garanti. Massmedia finns på plats. Varsågod. Ja, jag vet. Men det kan jag säga att vi har följt det här uppdraget som vi har fått här. Vi har inte fått någon order någon annanstans ifrån. Därför, det här är det uppdraget vi har fått och det är det uppdraget som vi får. Därför ni kan inte regera i kulturhuset. Därför allmänheten måste bestämma, inte politiken. Politiker, de får inte inblanda i kultur, inte heller med... Det där får du ta med politikerna. Jag är inte politiker. Nej, du är tjänsteman. Jag är tjänsteman och jag gör det uppdraget som jag har fått. Precis som mina kollegor gör det uppdraget som jag har fått. Och om du tycker att politikerna blandar sig i så måste du ta med det med politiker. Ja visst, jag kommer att prata med massor. Det är bra, ta det med politikerna. Vad blev vi? Nu gick vi helt åt fel håll. Aktörsrådet hade vi redan. Hade vi inte. Hade vi. Bollplank. Aktörsrådet hade vi redan tittat på. Så kommer vi tar och tittar. Nu är vi alltså, kommer vi alltså hit till stormöte. Och det här stormöte är ett väldigt öppet forum. Det här är ett diskussionsforum förstås. Men det är ett var man försöker samla alla som har ett intresse i kulturhuset. Vare sig de finns i kulturhuset, vare sig de finns någon, bara ordnar någonting enstaka evenemang i kulturhuset. Till och med fast de aldrig tidigare har hört talas om kulturhuset.
de som är intresserade av kulturhuset så kan komma och diskutera på allmänna stormöten, lite som vi är på i nu. Och det här är alltså öppet för stora allmänheten och alla intressen, så alla som har ett intresse i kulturhuset. Och det är ju då förstås eftersom det är ett stormöte för precis alla, så ett rådgivande organ som fungerar som en forum för allmän debatt om verksamheten på kulturhuset. Och sen kommer vi till arbetsgruppen. Arbetsgrupperna. Det här var det verkliga arbetet görs. Det här är inte, kanske låter som väldigt byråkratiskt arbetsgrupp, men det är ingenting helst byråkratiskt, utan den som vill ordna något projekt, något evenemang, någon verksamhet, kan gå ihop i en arbetsgrupp. Det är inte förvaltningen, administrationen som beslutar om det, utan det här kan egentligen vara vem som helst som vill göra någonting på kulturhuset. Och de kan samla de aktörerna med som är intresserade av projektet i fråga. Det här är ju rent snömos alltså. Nej, men alltså arbetsgrupper, det du beskriver här, arbetsgrupperna skapas för olika projekt och inte tänkt att vara bestående. När evenemanget, verksamheten utförd, upplöses arbetsgruppen och nya arbetsgrupper skapas. Det här är ju bara grupperingar som sysslar med olika evenemang som vi redan har idag genom alla olika typer av kulturevenemang, om man inte är ensam och vill kalla. Absolut. Jag betvivlar inte att det här är ingenting som varken har någon praktisk eller administrativ. Den har mycket praktiskt, den har inte mycket administrativ. Men praktiskt har det. För att det är ju här som... Jag dritter inte er jävla skit här. För ni får fan bakläxa. Jag orkar inte höra på er. Okej, hej då. Hej då. Och som sagt, det här är ju en väldigt flexibel verksamhet. Så här, det här är inte ens tänkt att vara väldigt bestående, utan det här med arbetsgrupperna, de skapas enligt behov och fungerar så länge det finns ett behov för dem. Och sen när en arbetsgrupp inte längre har ett behov, då är den avslutad och då börjar man då ett nytt projekt, en ny arbetsgrupp, om man vill använda det ordet. Man kan använda nästan vilken beteckning man vill på det. Men du, är det någonting nytt i det där? Vad är det nya i det? I arbetsgrupperna. Så det är ju arbetsgrupperna är ju kanske inte så mycket nytt. Eftersom arbetsgrupper, det är ju ett verktyg som används. Och en arbetsgrupp har ett verktyg som har använts i många olika verksamheter, även i kulturhuset nu. Ja. Behöver man ha godkänt av någon för att driva en arbetsgrupp? Nej, men det är klart att om man vill ordna en verksamhet på till exempel studioscenen, eller vad det nu heter, studion, så lönar det sig att i något skede kontakta administrationen och kolla, är det ledigt då? Kan vi boka upp det? Så det är ungefär det som man behöver kolla. Möjligtvis kan det löna sig att kolla, har ni tips på andra partner som vi skulle kunna samarbeta med? Det kan man ju söka också utan administrationen, man behöver inte gå via administrationen. Men administrationen kan vara en förmedlande. Har en förmedlande funktion. Och sen som sagt, när man söker finansiering för sitt projekt så kan man få stöd från administrationen var och hur man ska söka de här medlemmarna. Mm. Ja, i arbetsgrupperna som finns idag, jag förstod inte helt, det var en missförståelse. Du sa någonting om att det inte fanns arbetsgrupper. Nej, jag har inte sagt att det inte finns arbetsgrupper. Du hade missförstått. Arbetsgrupper är ett redskap som används i de flesta skapande formerna. Ja. Och visst. Och här
Här tar vi och försöker förklara en organisationsmodell. Det betyder inte att varenda en del i organisationsmodellen är absolut unik. För en arbetsgrupp, det har funnits i, jag vet inte hur många tusen år. Julius Caesar hade säkert arbetsgrupper. Så att, så arbetsgrupp som redskap är ingenting. Men skulle vi ha lämnat bort det, så skulle ni säga, var är arbetsgrupperna? Så därför har vi också det med i modellen. Ja. Är det inte den modellen bra till Spira? Jag har inte uppdrag att se över Spira, så jag kan inte svara på vilken modell. Men jag ska försöka att förstå. Vad är det dina problem med tändsticksområdet? Det är inte mina problem. Nej, jag frågar det. Ja. Vad är det problemet med kulturen? Vi har två kultur. Espira, tändsticksområde. Espira, det tillhör till rika. Kulturen, det tillhör till vanliga medborgarna och arbetarrörelsen. Vad är det problem med tändsticksområdet? Kan du berätta? Jag kan bara berätta att det finns tydligen någon som anser att den verksamheten som den är idag fungerar, eftersom vi har fått ett uppdrag från politikerna att komma med en ny organisationsmodell. Ni kunde att vi inte har den uppdragen i ESP. Vem är denna någon? Tyst på det från. Vem är denna någon? Du tyst med det. Vi har demokrati och förening. Här har vi den någon, det vill säga kommunfullmäktige. Det är de som har gett åt oss uppdrag. Det är någon. Ja. Det är uppdraget du vill ha. Ja, precis. Men där står det tydligt att vi faller Mats Grins förslag. Det var hans. Det var också främma Jönköpingsposten 19 november. Här står det helt tydligt. Journalisten som heter för Kerstin Arvidsson som skrev den artikeln. Det var också en artikel den 10 november. Där går det fram akkurat det här att det är uppdraget har vi fått från kommunfullmäktige. Kommunfullmäktige är den som har gett oss uppdraget. Jag bara fråga, det fanns en, kanske inte formuleringen just i beslutet, men jag vet eftersom jag var delaktig i processen fram till det här beslutet, att det fanns en, någon form av konsensus runt att föreningen, att kulturhuset skulle fortsätta att drivas av en ideell förening. Det uttalandet har jag hört flera gånger från olika politiker och representanter i olika sammanhang. Var är den ideella föreningen i era förslag, är min fråga då? Är den bortrationaliserad? Nej, den är inte bortrationaliserad. Den syns inte. Det är alltså kulturhusföreningen som administrerar. Jag pratar inte om kulturhus, jag pratar om en ideell förening som driver huset. Det känns jätteviktigt att svara på den frågan. Ja, de instruktionerna att beakta det faktum har vi inte fått i föreningen. Det är jätteviktigt att framhålla det. Men vi har ju inte hört den åsikten framförallt från politiker. Det är jätteviktigt, för det är jätteviktigt att säga. Ja, om ni har fått ett sånt förbehåll, men detta har vi inte fått ingående i vårt uppdrag. Jag vill vara väldigt tydlig med det. Och vi måste fungera enligt det uppdrag vi har fått. Inte enligt åsikten. Poängen är att det finns alltså ingen ideell förening i er organisationsmodell, för jag letar lite efter den. Det finns inte en ideell förening som driver kulturhus. Utan det finns en representantskap i formen av ideella föreningar som utser representanter. Och som driver verksamheten men inte administrationen av huset. Men makt, alltså förlåt om jag talar om maktstrukturen i huset som så. Yeah. Så har vi nu en möjlighet för en enskild medborgare att bli medlem i kulturhuset, gå på ett årsmöte, framföra sin åsikt, till och med så kan bli föreslagen till en styrelse och själv driva huset. Mm. Det är den modellen vi har idag. Ja. Enligt er modell som den är, för att kunna få en rådgivande roll till en administration, så behöver man alltså först aktiveras i någon av medlemsföreningarna som finns i huset. Där göra lite föreningskarriär fram till den punkten att man kanske blir utsatt till en representant i det här rådet och då får en rådgivande funktion. Och förlåt om jag pratar lite långt här, men för mig så handlar det här om en oerhört
förflyttning av makten från den fria kulturaktören, som ni säger er värna om, när det gäller beslut om saker och ting i huset, när det gäller makt över pengar, resurser och sånt som finns i huset. Ett oerhört steg bort ifrån medborgarna i det här sammanhanget. Man, och det är oroväckande. Det är avdemokratiseringen. Hoppas ju att den som representerar till exempel en förening eller en aktör i kulturhus, i aktörsrådet, inte där och representerar bara sig själv, utan faktiskt den aktören, den föreningen som det, men du förstår min kritik. Ja, jag förstår din kritik. Ja, och det kan vara någonting att betänka också i sammanhanget. Det ska vi ta vidare till framöver. Just nu så finns det väl en demokratisk struktur som faktiskt i viss del fungerar. Det är också det här med idéer som vi pratar om. Jag jobbar dock i Sverige i idéer, men när det blir kommunen som styr administrationen så känns det som att det ideella krafterna kanske inte blir... Lite högre snälla. Det är kanske svårare att jobba i idéer när man känner att det är kommunen som styr. Jag fast... berörande själva administrationen så är det ju förstås så att i det här förslaget så tar kommunen ansvaret för administrationen. Berörande innehållet så arbetar ju ingen för kommunen då, utan de aktörerna som, de personerna som arbetar för någon verksamhet i kulturhuset arbetar ju för sin förening, sin aktör, sin evenemang. De arbetar inte för kommunen. Ja. Kommer administrationen på kulturhuset vara i sak fristående från kommunen, eller kommer samordnaren ha en chef som sitter i kommunhuset? Eller? Det beror ju i sista hand på vad politikerna beslutar. Men så som vårt förslag går ut på så skulle den här samordnaren vara en fritt stående aktör under kulturförvaltningen. Men, det vill säga att kulturchefen skulle vara den här personens tjänstemannachef. Men det är ju ändå politikerna som har dragit igång den här processen. Så de inte blir så där helt på så jag ser det. Folk blir nästan överkörda. Och tidtabellen, här som ni ser här står en generell tidtabell, och det ska man se det som en generell. För det som vi vet med säkerhet, i december 2012 så ska det här förslaget presenteras åt kultur- och fritidsnämnderna. I februari 2013 så ska förslaget presenteras åt kommunfullmäktige. Åt kommunfullmäktige. Sen beror det ju på vad politikerna beslutar. Det kan hända att vi är tillbaka i ruta 1 eller ruta 0 och får börja ett helt nytt förslag. Det kan hända att det får man se vad de beslutar och hur länge det beslutet tar. Kan jag här bara spekulera i. Och är det så att de ändå väljer att gå på det här förslaget, då sägs nuvarande kontrakt upp och verksamheten fasas ut. Och om vi går igen tillbaka hit i början, det här är lite hoppigt men det tyvärr måste man göra, så finns det ju faktiskt till och med i vårt uppdrag. Nuvarande verksamhet utfasas när kommunfullmäktige fattat beslut om framtida verksamhet och driftsform. Är det så att vi blir utan någonstans att vara 1,5 år medan vi fasas ut och att vi ska få börja vara där igen, eller hur? Också. I sådana fall så kan det bli svårt att tillbaka och sen har man gjort det hittat någon annanstans. Grundidén är ju det, inte det att det ska bli några stora luckor, utan att man ska lösa det flexibelt. Med till exempel temporära kontrakt. Men det också beror ju på helt vilket politiskt beslut som görs. Sen är det som också gör det lite osäkert, den här tidtabellen, är görs det renovering av kulturhuset eller inte? Och hur stor är den? Hur mycket tid tar den?
Men man får räkna med att om kulturhusets budget fastslås i VIP, det vill säga budgetberedningen, så kan den nystartade kulturhuset i så fall börja någon gång under 2014. Ja. Du kan fråga om renoveringen, men egentligen så det enda vi har kunnat göra, eftersom det inte är vårt uppdrag. Jag vet, men det var inte ta det personligt. Nej. Det har ett uppdrag. Det är för Guds skull inte ta det personligt. Politikerna är inte här, men det står som tjänstemän. Så du måste säga genom fingrarna med det här. Det är inte personligt till det. Det är sak, inte sant? Absolut. Okay. Men det jag lurer på, det är för Oslo. Huvudstad i Norge. Yeah. Det är massor sådana här exempel. Det är massor av politiker och med nya sån och sån och sån. Det ska bli så jättebra sån och sån. Men det var boligområden, det var kulturella områden och så vidare och så vidare. Det blev så dyrt det som blev gjort. Att de som bodde där, de som brukte där, de hade inte råd till att betala hyran. Och vi känner väl alla, eller Mr. Green, han är väl inte socialist, så han har väl inte tänkt att betala för dem. Så det betyder att folk måste finansiera det här själv. Ifölje det man kan tro. Och då spör jag, vem ska betala för renoveringen? Är det framtidens hyresgäster, är det brukarna idag? Och jag spör detta spörsmålet, för det jag hoppas att ni som ska jobba med det här ser den här byn som en helhet. Inte bara ser på kulturhuset där borta. För det är att Jönköping, som jag ser det, är en mycket bra plats. Det är mycket bra ting här. Själv om det är högskolan, det är universitet, Jönköpingsposten, dessvärre är det fler som söker socialbidrag och så vidare. Vi har styrande mycket bra, jättebra. Det är mycket ishockey och fotboll, super. Många kyrkor, alldeles utmärkt. Men man måste passa på att man inte stöter ut de som håller utanför samhället. Och det är det jag är rädd för. Att det är färdigt med att kanske visst att man byråkratiserar kulturhuset. Tack. En större renovering av kulturhuset skulle kosta. Och till det behövs det förstås budgetmedel. Men att är det så att till exempel tekniska kontoret tar det på sig, då kommer det att synas i hyrorna. Det är väldigt tråkigt. Och det är det som man måste ta i beaktande då när man gör ett beslut om renoveringen. Huset behöver en renovering, men renoveras det för väldigt dyra kostnader, så då kan det synas i hyrorna. Och därför måste man ta allt sådant i beaktande. Men ni ser ju problemet, ta bort sista jävla stället vi kan hänga på. Om ni ska renovera, varför ni ska betala 450 miljoner kronor, bygga en 20-våning hotell? Ja. Varför? Det är inte de som bygger det. Nej, det är inte vi som ska bygga det hotellet. Kunde det vara en idé? Jag vill se att det skulle vara invändig maling eller sådana ting. Kunde det vara det att det kunde vara frivilliga så till det kulturhuset som faktiskt skulle göra den jobben? Istället för att man skulle hyra in privata näringsdrivande så blir det mycket dyrare. Kunde det vara inte att göra sådär ting eller tänka över det? Det där är någonting som vi måste i så fall diskutera med tekniska. Vi som sagt har inte ens i uppdraget att göra renoveringen. Vi har lyftat in renoveringsfrågan därför den ploppar upp hela tiden. Det har liksom med förflyttning av makten och vem som ska bestämma och vad som ska ske och vad det kostar och så vidare. Ja, tack. Och jag vill bara poängtera det. Som grund för hela det här förslaget ligger de många kontakter vi har haft med enskilda personer, föreningar, konstellationer och det ena och annat. Och samtliga är helt överens om att man vill ha ett levande, skapande, flexibelt och utvecklingsbart kultur. Det finns redan levande. Jag vill prata till punkt nu, okej? Okay? Alla är strålande överens om det. Och de här driftsformerna vi pratar om, lägg märke till det, det är inte våra ord, utan det bygger på de kontakterna vi har haft med de övervägande delarna av de som nu är aktiva i kulturhuset. Detta är väldigt, väldigt viktigt. Sen om detta bryter mot de åsikter som vissa delar som är aktiva idag har,
Så all respekt för det. Men det som vi uttrycker här, lägg märke till det, det är de som idag är aktiva i kulturhuset som anser detta i huvudet. Det är jätteviktigt att tänka på det. Vi har hört hela tiden att vi kör över eller odemokratiska. Vi är inte det. Vi bygger förslaget på de kontakter vi har haft. Lägg märke till det, det är ju jätteviktigt att tänka på detta hela tiden. Vilken del av er var förra? Jag tog direkt till honom. Men här måste jag ändra lite uppfattning från det jag hade istället. För nu, det vi har kommit fram här, det är en massa ting som är presenterat på en sån måte, på ett sånt sätt, att man kan tro att det inte existerar idag. Att det här är någonting helt nytt. Men det är ju inte så. Det är massa av de här tingarna som existerar idag. Det är bara presenterat, men det är inte något nytt. Det är som det är idag. På det andra sättet så är det faktiskt att fortsatt att förslag prata till slut. Och så är det en annan sak också det att till exempel den där med kaféen som går fram att den inte ska fungera. Vad är det som gör att inte den kaféen fungerar? Jag brukar av den kaféen flera gånger i veckan. Det är mycket trevligt där, den fungerar. Och så vitt jag vet så gick det med ekonomiskt överskott och närmare 100 000 i oktober. Ja, det är 100 000 kronor. Det har jag fått sitta med upplysningarna. Och det kommer inte fram i massmedia någonstans. Men det som kommer fram i massmedia är att den demokratiska Mr. Green, Mats Green, han har aldrig bestämt att bokaffären inte ska få stanna kvar. Vilken demokrati är det? Och vem har bestämt? Jo, det är Mr. Mats Green. Och han är inte här en gång. Alltså, det måste förstå att det blir reaktioner. Okej, vi får svara annars. Jag kan ursäkta, jag uppfattade inte riktigt det första du sa. Jag hängde inte riktigt med. Jag hörde inte riktigt vad du sa det första. Men frågan rörande kaféet, driften av kaféet, måste du ställa till de som driver den idag. Det här med plus och minus och det ena med det andra. Det är ju ingen kommunal verksamhet, det är inte jag som ska svara på frågan. Men jag hörde inte det första du sa det, jag vet inte, jag hörde inte riktigt vad du... Till ingången, jag kommer då. Jag hörde inte riktigt. Du sa jag bara får ta det sista första, det är man kaféen då, för att avsluta det här. Ja. Alltså, här har ju, det virker ju som att det är så mycket god plats på det kulturhuset, så många nya aktörer. Men så vitt jag kan se det, jag har gått runt där, så är det fullt upp. Det är liksom så att det är brukt alltsammans, jag vet inte, men så säger jag det. Men det verkar som från det som står här att det är så mycket plats där, ledigt. Då måste man flytta ut någonting, man måste stöta ut något för att få plats till nya. Och det blir lite fel, tänker jag. Och då måste man liksom inte, när det är snart om demokrati och inte demokrati, så har det alltså i följe Jönköping-posten den 19 november, så står det här, jag kan citera. Kommer bokaffären till att få stanna kvar, spör posten. Så säger Mats Green. Bokkafé kommer inte att stanna kvar. Verksamheten ska bygga på demokratiska principer, säger Mats Green. Jaha, så är det han som står för demokratiska principerna då? Vad en politiker har sagt kan inte vi som tjänstemän. Nej, men det behöver komma med till historien. Vi som tjänstemän tar inte ställning till vad politikerna säger. Det får de ta ställning till. Men om jag har tagit fram det här nu. Det är inte meningen att knuffa ut en massa aktörer, men utrymmena i kulturhuset ska i mån och möjlighet kunna användas av flera aktörer. Och hur många fler då? Låt oss ta ett väldigt enkelt exempel från kulturmejeriet. Där finns repetitionslokaler, precis som det finns på kulturhuset. Nu vet jag att vissa av kulturhusets repetitionslokaler används av flera aktörer. Alla. Alla gör det bra. För det är just det som är ett exempel på att man ska kunna samsas om samma utrymme. I mån av möjlighet. Sen kan det ju finnas verksamheter där det helt enkelt inte är möjligt. Men var verksamheten ändå är väl, har en väldigt utåtriktad och aktiv verksamhet. Och var den då måste få ta ett utrymme helt åt sig själv. Men i mån av möjlighet så ska utrymmena kunna användas av flera aktörer och därmed så skapas det också möjlighet att få in flera utan att pusha ut någon annan.
Och tjäna lite pengar också. För att driva administrationen så måste ju finnas en hyresinkomst. Det gäller oberoende vem som driver. Det här är ingen nytta. Vi tar någon sorts demokratiskt möte. Precis. Det var inte jag först. Jag skulle bara vilja replikera för det du sa först där, att man upplever att det här är någonting som du sa någonting om att ni presenterar som om det vore något helt nytt i sammanhanget. Jag måste säga att jag ser det nog med andra glasögon. Jag ser det som att ni presenterar ett förslag där ni faktiskt har tagit hänsyn till våra åsikter. För mig upplever jag det här förslaget. Så kan jag se vissa små praktiska problem, bland annat det Jon sa sist här. Det är inte ett litet problem, det är ett stort problem. Men det tror jag ni kan ta till er. Jag ser det här förslaget som ni presenterar som en grund av ett enormt hus. Och det huset ser så brokigt ut. Det är byggt av både tegel och det är byggt av trä och det är byggt i allsköns färger. Liksom. Men detta är bara en grund ni har ritat upp. Ja. Den grunden tycker jag faktiskt att ni har tagit hänsyn till det vi har sagt. Sen har vi fortfarande åsikter. Men jag ser snarare som att ni står på våran sida. Det är min upplevelse av det hela. Jag ser det inte som att de presenterar något helt nytt. Utan jag ser, men gud, ni presenterar det vi har sagt. Det är inte jättestora fällningar. Vilka vi? Ja, vi har uttryckt de här åsikterna. Men så gör vi. Jag är med i sportdansklubben och vi har uttryckt en del av de här åsikterna. Vi tycker att det finns jättemycket bra saker med kulturhuset och det finns också problem. Nu fanns det ett par tillhippa som har markerat länge. Nu fanns det ett par här som har bättre än länge ordet. Så varsågod. Även om jag kan grepp lokalerna där. Jag representerade hyresgästerna i lokalerna. Ja. Men de representerade det där förstordet. Naturligtvis. För de är ju aktörer som har en som är permanent i huset. Hur många personer uppskattar sitter med i aktörsrådet? Där kan sitta faktiskt egentligen en representant. Alltså en aktör kan ju vara till och med en eller två eller tre, ett litet band kan vara en aktör. Så då har den aktören en plats i aktörsrådet. Här när var kom han? Jag heter Mattias Öskund, jag är ordförande i medlemsföreningen i Gunborg. Och för det första, har presentationen slut? Stora hemma, ja. Så vi kan börja med det. Absolut. Bra. Jag har två små frågor än stort. Ja. Jag ska försöka komma ihåg de små frågorna. Personalnärvaro, de här som är anställda i administrationen då, är det 8-5 eller kommer det vara på kvällarna också? Det måste vara på kvällarna också. Tack, bra. Det andra är kaféet som nu ska bli kommersiellt. En av de sakerna som drar allra mest folk, eller som drar mycket folk i alla fall, är de här sopptisdagarna. Jag har svårt att se att de skulle överleva med en kommersiell kaféoperatör. Jag tycker det är viktigt att både de och det tidigare nämnda julen här kan bara finnas kvar. Och jag eftersträvar en ganska tydlig skrivning. Så öppna för detta. Jag förstår att det är svårt för er att göra det. Men ni har ju läge nu att skriva in förslag till begränsningar i kontraktet. Gör det väl. Gör en markering. Jag har redan noterat det och även det som sades innan kring gemenskap i djur. Jag har redan noterat det. Även det som Jon framförde om kanske ett individuellt medlemskap som man kanske också ska titta på möjligheterna för medlemsföreningen också. Det är ju sånt som man får ta med sig. Sen den stora frågan. Du pratar om kulturaktör. Ja. Vad betyder det? Jag förstår att du inte kan ge direkt allåtfattande svar, men ge själv exempel. Jag förstår. En kulturaktör kan vara en band, musikgrupp. Det är ett exempel. Det kan vara en KKN-näringsidkare, det vill säga en kulturell och kreativ näringsidkare. Det kan vara en konstnär. Det kan vara en krukmakare.
rejare, vad heter den igen. Det kan vara en, förstås kan det vara en förening. Okay. Det var väl fel. Vi försöker, här finns många sånt. En kort. Det låter lite grann, både på dina exempel på vad jag förstått här, som att ni har en definition av kultur som går ut på hantverk eller framträdande. Och det finns en väldigt stor, väldigt flera föreningar, flera stora föreningar, inklusive min, som inte har gått med det, utan har gått med deltagare i kultur. Ja. Skrivningar som skyddar det och som täcker det, för att vi har faktiskt redan ett stort fint kulturhus för scenkonst. Ja, absolut. Och det är spira. Absolut. Och naturligtvis ska det finnas utrymme för scenkonst även här. Men det ska även finnas utrymme för folk som sitter och spelar rollspel och faktiskt inte vill att någon kommer titta på. Vi är, som vi sa, det ska vara en flexibilitet. Så i mån av möjlighet så ska det utrymmen frigöras åt så många aktörer som möjligt, också sådana som vill sitta bakom låsta dörrar. Men där måste man ju se liksom så att ett kulturhus med bara låsta dörrar, det är inte heller helt lyckat. Nu får ni ursäkta, nu har jag helt tappat bort vem som har... Ja. Vem? Kultur är inte en läxor. Nej. Grunden, det betyder förtryck mot alla föreningar som finns in i kulturhuset. Grunden det betyder att alla föreningar, ni kan bara tysta, det vi som bestämmer i framtiden, vi ska regera i alla kulturhuset. Jag säger, rör aldrig kulturhuset. Bra, vi har hört din åsikt om det. Jag hoppas. Vi har inte upplevt att vi skulle försöka köra över någon. Ja. Men du har rätt i din åsikt. Nej. Nu tror jag att vi... Hallå? Ja. Jo, fast, jag tycker att här bakom så har det... Ta en på slump då. Ja, här ni kägg har ganska länge hållit handen uppe. Ta någon som inte pratar. Det är lite poängen med huset också, att vi inte ska behöva bli representerade. Och det tycker jag inte framgår heller i den här modellen. Men det är inte det som var min kritik eller min fråga. Till att börja med så använder du ordet näringsidkare, vilket är ett annat ord för företagare eller en person som vill göra vinst i verksamheten. Och som sagt, jag representerar ingen, men jag tror nog att de flesta av oss inte vill ha sådana människor på ett hus, vilket kanske är en oöppenhet. Men poängen ska inte vara att tjäna pengar. En annan grej som man kan, ja, den listan var ju fin. Ja, här har vi vårt uppdrag. Jo, och här har läst någon, så, det är de kreativa näringarna. Det är jättefint formulerat och så vidare, men det är liksom så här, syftet med att ni trollade fram formuleringen ett kulturhus för föreningar, byggde om det till ett kulturhus för aktörer, varför att aktörer innefattar företag, vilket föreningar inte gör. Men min huvudsakliga fråga var att i den här listan av föreningen ni har pratat med så har ni inte pratat med bokcaféet. Och jag vet att bokcaféet inte blir inbjudet till att prata med någon. Och det är ju lite irriterande med tanke på att bokcaféet är en förening som aktivt blir attackerat i huset. Och våran åsikt i hur fan känns det här, typ, inte riktigt tas med. Där kan vi ta emot en kritik. För vi, när vi kallar till det första stormöte så kontaktar vi kulturhusföreningen och bara att kulturhusföreningen ska förmedla vår inbjudan till samtliga aktörer i kulturhuset. Där räknar vi nog in att bokcafé var en av dem. Hade inte gått den inbjudan fram till er, då är det väldigt beklagligt. Den gick alldeles utmärkt fram till alla aktörer, men det handlar inte om det. Det handlar om att vi har ett stormöte där man sitter och diskuterar allmänna ordalag. Visst. Där vi pratar om stora visioner och försöker hålla en positiv ställning. Vi visste inte vad som skulle ställning till. Och då pratar man inte om de här sakerna. Och det måste ni ta på er. Ni ska faktiskt ta er åt er kritik för att ni inte har hunnit med att prata med alla aktörer. Om era metoder har varit bristfällig eller om det beror på tidsbrist, det tänker jag inte säga. Men i ert uppdrag så står det att ni ska diskutera med de aktörer som finns där. Och på stormöte som vi sammanfaller så tog vi flera gånger och sa vi vill träffa er alla, kontakta oss. Här är våra kontaktuppgifter.
Men ni har inte träffat, förlåt nu börjar vi kritisk här, men alltså, ni har inte kontaktat Kulturhusets styrelse. Ni har kontaktat Kulturhusets administration, det vill säga de anställda på huset. Ni har inte pratat med de olika fria grupperna som finns i huset. Till exempel de som gör ett jättejobb som nästan finansierar hela huset, det vill säga loppisgruppen. De har inte blivit kontaktade, de har inte talat med det. Jag menar, jag förstår att det är tidsbrist den här frågan, va? Men jag menar, vi måste ändå vara lite självkritiska. Sen är det ju också det att om vi kontaktar Kulturhusets administration, Kulturhusföreningens administration, så kanske vi var naiva, men vi trodde att då nådde de olika aktörerna inom Kulturhuset. Ja, men det är ett representantskap här igen vi kommer in på. Det är lite, förlåt, men ni verkar vara väldigt inne på representantskap. Och det handlar om att ni tror att en administratör som sitter i ett hus och sköter administration ska kunna få en helhetsbild av huset. Och det här är ett problem som funnits i huset jättelänge, det är att man har två stycken ben som det står på. Det ena benet är medlemsföreningar som ofta pratar med personal för att det är där deras kommunikationsväg som går. Och sen har man medlemmar som pratar med en styrelse. De här två benen har Kulturhuset stått på jättelänge. Det har lett till konflikter genom år, jättemånga sådana konflikter. Och det är för att man har olika bilder av vad som sker i huset. Ni har pratat med det ena benet. Ni har pratat med administration och ni har pratat med medlemsföreningar. Men ni har missat det andra. Och det kan vara brist från vår vi som är medlemmar i huset, eller aktiva i huset, att vi inte har varit påflugna nog. Men ha med det i det här sammanhanget också. Alltså, jag har jättestor respekt för all verksamhet som sker i medlemsföreningar. Men förhållandena för en medlemsförening och förhållandena för en medlem som driver verksamhet i huset är jätteannorlunda. Och där måste man ta i beaktande, så får man en världsbild av huset som inte är korrekt. Och jag tror tyvärr att ni har gått i den fällan. Jag är hemskt ledsen. Det är mycket av informationen som kommer här tydligt på det. Tyvärr. Vi noterar, jag vill bara läsa lite innan till och mina anteckningar från det stormötet som hölls, som jag gjorde på egen hand. Du behöver inte bemöta det. Det här är fakta som jag gärna vill lägga fram, för det kan ha betydelse för den uppfattningen de får av det arbete vi har gjort. Deltog vid det mötet var 35 personer. Deltog gjorde styrelsen för medlemsföreningen Kulturhuset, personalen i huset, Jönköpings Sportlandsklubb, Juneborg, Folkets Bio, DHB Syd, Bosniska Kulturföreningen, Bokcaféet, Assyriska Babylonföreningen, Bosniska Kulturföreningen, Föreningen Avsikten, Föreningen Rotså, Kultur Jönköping, Fritid Jönköping, Vulkanteatern, representanter för replokalerna, representanter för aktiva i motionsrummet, väntar jag inte färdigt. Men det behöver inte det handlar om. Det handlar om att vissa människor, vissa i sammanhanget, har fått gå på ett stormöte och vissa har varit företagsamma nog och sett till att sätta sig ner och ha ett separat möte. Jag var en av dem som representerade en förening. Jag var aktiv och hade ett möte. Det var liksom jättepositivt. Jag säger inte att det är dåligt. Jag säger att ni har missat en hel bit. Men rätta mig om jag inte förstår fel, men jag tycker nog att från den där listan så fanns både bokcafé och styrelse med på stormöte. Jag måste få prata till punkt. Ja. Deltog också en grupp av de oorganiserade esteterna som fanns i huset och i föreningsanslutna / gamla medlemmar. Vänta lite. Av de 35 personerna var 7 kvinnor eller kvinnligt kön och 3 personer befann sig i åldersgruppen upp till 20-25 år. 38 inlägg gjordes, synpunkter som framfördes. 20 av dem framfördes av 4 av mötesdeltagarna. Jag vill bara säga att detta är fakta. Sen så lägger jag inte värdering i det hela, men detta ger en bild av det mötet som vi hade förra gången. Du kan inte säga att det är rätt bred. Men det är jättebra. Jag tror du sätter fingret på problemet där. För där ser du, för sådana möten gör folk precis som jag gör just nu. Det vill säga, de talföraren tar ordet. Och det var 4 stycken som talade mest där. Och att säga att de 4 representerar alla är väldigt fel. Men nu har damen här i svart som inte orkar hålla handen nu. Jag vill mest poängtera att så här, ja, men det är lite kanske en replik till sportdansen. Att så här, vi är inga bakåtsträvare. Det är väl klart att vi också vill att det ska bli mer öppet. Att rutinerna ska funka bättre mellan personal och styrelse och allting. Och det får det lite att se ut som att vi skulle vara emot det här, att ni har kommit på en ny grej. Att det ska bli öppet och folk ska vara välkomna. Men det är väl klart vi vill det också. Men det är
vi har verkligen tagit till oss av den kritiken också. Det har blivit mycket bättre. Men problemet är lite också att nu när det ska komma in entreprenörer och det ska bli så himla hippt liksom, att nu ska det komma in företag och då blir det plötsligt viktigt med renovering dessutom. Varför kunde inte vi ha fått hjälp med det här tidigare? Och problem, det som vi är arga över är just den här avdemokratiseringen. Att makten läggs på helt fel ställe. Alltså vi kan ju hålla med om jättemycket här. Men det är ju för att vi tycker likadant. Men vi är arga över helt olika saker. Liksom. Noteras. Och han här har också länge. Ja, jag har jobbat ett år ungefär i folkköket i Nyfiket. Där vi då varje tisdag har serverat en enklare soppa med sallad, bröd och kryddpotatis. Och via mitt engagemang så har jag tagit hand om många ungdomar bland annat som haft det jävligt struligt. Både hemma då och med missbrukande föräldrar. Och, det ironiska i det här, de har fått en plats där de kan vara. Det är det jag känner. Att det betyder kulturhuset för mig, att man utan fördomar, vi har haft folk som varit därifrån villkorliga domar och sånt där också då, i det samhällstjänst då, så de har jobbat också. Och att man utan fördomar kan bli bemött med ett gott bemötande för det arbete man har gjort och kunna bedriva den kultur man vill. Det är vad kulturhuset står för mig. Och det allra ironiska i det här, det är att det är de organisationerna som de har sprungit ifrån hela livet, som representerar den symbolen där framme, som skolsystemet. Och hela det här köret, det är de som ska komma och kasta ut de här jävla människorna. För vad? Alkoholservering. Hade jag varit där och jag skiter i din funktion, hade jag stått framför den symbolen ikväll så hade jag hängt min slips när jag kom hem. Johan har ganska länge. Ja. Jo, jag tänkte ta upp några små saker. Först är, hur många här anser att ett stormöte i den här stilen som vi har nu, med den här typen av diskussion, är ett bra forum för mer komplicerade frågor? För flera föreningar som lägger fram en åsikt på ett bra sätt. Upp med händerna, tycker jag. De får tycka att så inte är fallet. Okej. Okay. Bra. Där kan man få fram åsikter från ett stormöte på det sättet. Och jag har ju talat med 4 av de 11 medlemsföreningarna i Kulturhuset, har jag märkt. Det kanske är lite. Ni kanske borde ha sökt upp dem en och en och diskuterat med dem. Jag vet att ni skickade ut medlem till samtliga, men ni borde kanske ha varit lite mer entusiastiska i att försöka få höra åsikterna från varenda organisation. Sen tänkte jag reagera lite grann på att man ska ha saklig personal på plats under fasta tider. Det står med i den här grejen jag la fram på den här punkten. Då antar jag att det alltså är osaklig personal som är där på fasta tider, för vi har fasta tider. Jag är där, jag svarar i telefonen, även utanför arbetstid. Jag svarade till exempel i lördags på en dam som undrade när man kan boka loppisbord. Och det berättade för henne. Det är också fast tiden. Så det är alltså osaklig personal. Jag tycker det är lite intressant på något sätt. Och det är rätt mycket fakta i luften här. Jag har tagit fram en del fakta som Erik här har. Det är alltså fakta på ett pappersblad som vi kommer att lägga där uppe. Så ni kan ta den igår. Där står det lite data om huset. Jag vill också understryka att det är 6 månaders uppsägningstid, så att den punkten är vi först kommer att förlora kontrollen över huset. 6 månader från det att uppsägningen skickas. Precis. Vilket förmodligen är relativt snart efter februari med tanke på att herr Rydberg har hittills varit väldigt snabb med att skicka såna, den typen av papper. Och det var väl det här. Jag tror att herren där har markerat ganska länge. Jo, jag hade också en grej på det här stormötet som jag också var på, där vi skulle sitta och tycka om någonting som vi hade ingen aning om vad det var. Och vi försökte ställa frågor och du sa, jag vet ingenting om det här heller. Och där tycker du att vi skulle komma fram med våra åsikter om det här. När vi inte fick någon information, du hade ingen information och då tycker ni att det var ett sakligt möte. Vad vi sa då på det stormötet var att processerna börjar, vi vill höra era åsikter. Vi vill inte ännu presentera någonting för vi har ingenting att presentera. Och det är därför som vi inbjöd alla föreningar till att komma och diskutera med oss.
Och de föreningar och de aktörer som har kommit, så har det varit väldigt långa och intressanta diskussioner. Så kanske vi, var vi naiva när vi trodde att det räckte att vi bjuder in, att ni som, de som är intresserade, kom och prata med oss. Men som sagt, med den tiden som vi har, så måste vi lita på att den som är intresserad av att ge oss sin åsikt också är färdig att komma och göra det. Du har markerat en stund i grön. Jo, du, sant, du är i grå. Ja, då börjar jag. Jag har lite ett gäng frågor kan man säga. Först och främst, alltså jag förstår att ni har haft väldigt kort om tid. 20 augusti eller var, eller augusti till nu, november, inte jättelång tid. Men känner ni att ni är nöjda med den utredning ni har gjort? Alltså, eller skulle ni helst vilja ha längre tid? Det där är lite tudelad sak. Alltså, tid är jättebra att ha. Då kan man förankra det bättre, då hinner man prata med flera aktörer. Samtidigt så finns det en väldigt oro, så då är det bra att man också försöker gå snabbt framåt. Med tanke på att det finns flera här som säger att vi skulle ha vilja säga vår åsikt, vi har inte gjort det. Vi fattar inte att ni ville att vi skulle komma och ta kontakt med oss. Så kanske vi skulle ha behövt lite mer tid. Men det som får oss, ska vi säga, varför det känns att det här förslaget ändå har en viss grund, är det att de som vi har pratat med till största delen har framfört just de här åsikterna som vi har fört fram här. Yes, då fortsätter jag då. Om man kollar lite på dem ni har pratat med, till exempel alltså man tar studieförbundet, vilket är väldigt viktigt i kulturlivet runt om i kommunen. Ja. Så har ni pratat med ett studieförbund av 10. Stämmer. Och det är nog ett av de studieförbund som har minst verksamhet på kulturhuset, kan jag tänka mig. Ja. Alla studieförbund har inbjudits till diskussion. Alla studieförbund inbjudits till diskussion. Och det är bara bilder som har... Det är bara bilder som har nappat. Jag kollar upp det med mitt studieförbund. Yes. Då är jag också lite frågan kring den här utredningen. Det har vi tagit upp till vissa delar här. Men till exempel, ni skriver saker så att det låter som att det här vill förändras. Det krävs medlemskap för att hyra lokal eller verka i huset idag. Det verkar som sker. Det upplever inte jag att det gör, som har varit aktuell i 10 år. Att utrymmena i huset idag kan användas av flera aktörer, upplever jag. Och görs det till stor del. Sen är också lite frågor då, om man går vidare till själva det ni har skrivit. Det här allmänna utrymmen, är det inte nog med de allmänna utrymmen som finns idag? Kort ja eller nej svar gärna, så vi kan hålla det här kort. Ja. Den bilden som vi har fått är att det inte är tillräckligt. Yes. Sen går vi vidare till nyfiken lite värst här. Marknadsmässiga hyror för kaféet, men sen vill ni ställa upp massa villkor, alltså nu är inte jag den största försvararen av marknadsekonomi så, men som jag ser, om man ska ha marknadsmässig hyra, och kanske man ska låta dem jobba på marknadsmässiga villkor, men ni själva säger att ni vill sätta villkor för kaféet, och jag tror att det kan vara svårt att få en sån grej att fungera bra. Och det är därmed om man vill sätta villkor, vilket jag är helt för att man gör, att man hellre låter någon slags förening drifta kaféet, för att de har lättare att acceptera villkor och driva det i en annan form. Sen, för att återgå vidare, vi pratade om öppettider på kulturhuset med personal. Är det tanken att det är stängt när det inte är någon personal där? Sen kom ja eller nej svar. Stängt och stängt, men det är liksom, då när det inte finns vuxen personal där, någon vuxen som har ansvar, så det behöver finnas en vuxen som har ansvar. Yes, jag kommer nämligen från någon som heter Ungdomens Nykterhetsförbund, och vi jobbar väldigt mycket med ungdomar mellan 13 och 25. Och en av våra största framgångsfaktorer är väl kanske att vi låter ungdomar under 18 ta mycket ansvar. Och jag vet till exempel jag själv när jag var ung då och började aktivera mig i kulturhuset, framförallt på spelföreningen GOB, så fick jag nycklar i 15 års ålder, och jag har också varit nykterist under hela min uppväxt och är det fortfarande. Jag menar, det finns väl uppenbarligen bra exempel där ungdomar absolut. Och finns det bra vuxna kan liksom ta ansvar. Och jag tror att det är konstigt att man stänger och gör mer av en fritidsgård, fast för alla åldrar. Med stor kontroll över vilka som är i huset och vilka tider man är där.
För att ni kommer inte kunna hålla, som inte kommunen radikalt utökar sin kultur. Kommer inte att kunna hålla 24 timmar i dygnet. Nej, kommer inte att hålla upp ett, alltså ni tar på alla kvällar och alla helger, som det är i dagsläget. Nej. Och sen är det också, om vi går vidare, jag har inte jättemånga frågor kvar. När man hyr lokaler, kommer liksom ni göra vägningar då, alltså om vi tar korttidshyrningar och liknande, eller schemalagda uthyrningar. Kommer ni göra vägningar då så att ni liksom tar in de människor som kanske vill göra något arrangemang, eller kommer det vara bara först på plats? Så att säga, om det finns någon förening eller någon grupp eller ett företag som vill hyra. Ja, vi skulle säga att det står salen i ett helt år för att de har någon omfattande verksamhet där. Skulle ni låta dem hyra då utan möjlighet för andra föreningar eller andra kulturella aktörer att hyra in sig på en kort tid, kanske för en kväll, för en konsert eller liknande? Det är ju väldigt svårt att svara på en sån där teoretisk fråga. Men som vi har sagt så är det inte någonting som man strävar efter, att utrymmen låses väldigt permanent. Så det, på en sådär vad ska man kalla det, öppen fråga, så går det inte att säga att ja eller nej, man beklagar det. Men en till fråga då. Nuvarande permanenta hyresgäster, för de kommer att få förtur till de nya kontrakten som skrivs i så fall, om det då blir det beslutet förstås, men om vi utgår från det? Det har vi inte tagit ställning till. Det har vi inte tagit ställning till, för att det är... Vem tar ställning till det sen? Administrationen och... ja, administrationen. Men kommer då, det kommer alltså att innebära att alltså, om man först ska lägga ner verksamheten, tillsätta administration, så kommer det, kommer det vara ett glapp då där föreningarna i huset som finns nu, alltså till exempel GHB-föreningen och sportdansarna och Folkets Bio inte kommer att ha lokaler under en viss period? Inte nödvändigtvis. Man kan göra temporära övergångskontrakt för att göra det, övergången flexibel. Sen är det ju frågan om det sker en renovering, hur den påverkar. Men det är också en fråga, alltså en förening som är väldigt lokalberoende, till exempel GHB Syd eller Folkets Bio som kanske är mest lokalberoende, kommer jag svårt att veta om de ska hitta en ny biograf eller en ny spellokal, alltså, eller om de ska vänta och hoppas på... Idén är ju där att det ska skötas flexibelt så att ingen ska hamna och bli lidande för processens skull. Men nu, tiden rusar. Vi tar några frågor till och han har... Jag skriver dikter på versori. Och jag blir en flyktig brukare av det kulturhuset som står där idag. Men jag skriver också det när jag skriver, när jag är mest kreativ på dygnet. När är det, tror du? Natten, säkert. Näppen mellan klockan 07.00 och klockan 13.00 eller något sånt där. Ja. Jag skriver lite då, men jag gör om det ting. Precis. Men jag har ett statistik som säger att det mesta jag skriver jag mellan 2 och natten och 07.00 och morgon. Precis. Och jag tror att det finns många här av de som brukar huset som faktiskt brukar det kulturellt på samma sätt utan att det är något galt med det. Jag ska ta ett exempel. De har drivit industri. Jag kommer från en industristad i Nord-Norge, Brännling. Ja. Då går man 3-skift. Och startar i ovnarna. Ja. Det är grejt att jobba nattskift. Mm. Men om man ska jobba med kultur, vad är galt med att jobba om natten då? Har ni tagit hänsyn till sådana ting? Och ni säger att det inte ska vara dygnåttnet? Ja, du tänker inte svara. Ja. Jag ska fortsätta. Bara ta det med dig. Ja. Du tänker inte svara. Ja. Men jag vill att det ska bli svarat av de som är ansvariga. Ja. Förstår? Jag förstår. Tack. Jag vet inte här. Men låt oss ta det ganska kortsamt. Jag snackar om tid och det säger att har dålig tid. Det kommer fram här att det är många som inte blir hört. Det är vi alla eniga om. Det betyder att jag kan inte svensk lag. Men jag kan något om norsk förvaltningsrätt. I följd av norsk förvaltningsrätt som inte gäller i Sverige så är det en inte tillräcklig utbildning, uträkning av saken sådant. Jag kan inte, det får andra svara för det som kommer i Sverige. Men det är brister här som bör ordnas upp i, tänker jag.
så är det, har det besökt tre olika kulturhus i Malmö och Lund som har olika driftsformer. Jag citerar här 19 november i Jönköping Posten. Och det har varit en ställe till. Och det syns jag är mycket underligt. Jag får undra mig över att det inte går andra att bruka tid till att tala med alla brukarna i huset. Då det är tid till att resa bort. Det är alltså... Ta det med till, inte svara. Ta det med till din uppdragsgivare. Inte mitt, icke minst Mr. Mats Green. Då har jag ett fråga till. Men lite snabbt så att andra också hinner. Där har vi... Jag tror att kallar han en skäggig man, men det här är en följdfråga till han som pratar om kring kommersiella aktörer och vinstdrivande företag och så. Finns det några tankar med annorlunda tariffer beroende på om man har för syften och medlemskap och så vidare? Eller? Det finns ju en poäng i det. Om vi tänker på det här utrymmet vad vi är just nu, så är det skilda tariffer beroende om man är en ideell förening eller om man är någonting annat. Jag hoppas att det fortsätter så. Ja. Så det är ju det som brukas till exempel i det här utrymmet. Tar en ideell förening och hyr det här så har de betydligt lägre tariffhyra än om till exempel ett företag vill ha en seminarie här. Jag tror att vi har hoppat över er stund. Ja, nej men alltså jag tycker att den här utredningen har sina fördelar. Alltså det är mycket i det här som är kreativt och bra, men jag ser verkligen inte varför man inte skulle kunna göra det inom föreningen Kulturhuset. Genom att, för vi tycker också att det här är bra. Och vi vill ju ha ett öppet och levande kulturhus. Precis som Emma sa innan, att vi jobbar ju på det jättemycket. Jag förstår inte varför ni inte har kommit till oss och sagt att detta tycker jag att vi brister i. Detta vill vi hjälpa er med. Istället för att sätta en stämpel på vårt engagemang som ert engagemang duger inte. Ni gör inte det här tillräckligt bra. Ni ska ut härifrån och vi ska ersätta det med vårt eget engagemang. Och det tycker jag känns förnedrande. Jag tycker det känns jättetråkigt. Och det är jättemånga av oss som kommer att försvinna från Kulturhuset utan att ha någon annanstans var. Och det lämnar ett öppet sår i mitt hjärta, för att vara helt ärlig. Sen så undrar jag också... oj, förlåt, jag tappar bort mig lite. Ingen fara. Men det här med öppettiderna. Vi har jättemånga föreningar som har verksamhet på kvällar och helger som verkligen inte behöver någon vuxen övervakare, vad som nu betecknas som vuxen liksom. Och det tycker jag är synd att det inte får någon plats, att man inte ska kunna spela rollspel till klockan 3 på natten om man så vill det som 15-åring, ja kanske inte 3 på natten som 15-åring, men som 18-åring. Och det har räddat hela min ungdom, kan jag säga, att jag fick göra det. Att jag fick sitta där och spela rollspel istället för att vara ute och supa på Västerskatten. Det räddade mig och jag hoppas att det kan göra det i framtiden också. Jag ser inte att det kan göra det i det här förslaget. Sen så undrar jag med, som faktiskt är en fråga och inte bara ett påstående. Finns det några lokaler som ni inte har för avsikt hyra ut till aktörerna som finns i huset idag? Jag ska börja med att svara på det. Vi har inte på det sättet det här med vilka verksamheter finns i vilka utrymmen, det är något som kommer som lever nu och det kommer att leva i framtiden. Det kommer aktörer, det går aktörer och så vidare. Det är inte så att vi har tänkt hålla bort något utrymme från aktörerna, utom möjligtvis det rummet var administrationen sitter. Ja, jag har väl ett par funderingar. Dels gällande det här med driften av huset. Alltså man pratar om att det finns administration som hyr ut lokalerna och hyr ut till en kommande entreprenör som ska hålla ett fiket. Ser vi till Kulturhusets historia ser vi att Nyfiket har varit det som har hållit på att sänka oss i graven. I och med att det aldrig gått plus. Nu har det äntligen kommit till en plats där det inte går back och kanske ligger lite vinst. Det är för att det inte finns någon som
kapitalt. Och vi har ändå sett så goda öppettider, mycket idékraft som verkligen sliter för att hålla öppet. Jag tar in på det som herr Brenner var inne på, om att det kan vara svårt att sätta en entreprenör som inte får verksamhet på söndagar och tisdagar, för då ska vi servera soppa på 20 kronor till alla som behöver det. Sedan så verkar det här förslaget som att vinsterna ifrån drift till exempel, eller inte drift, men från hyror och liknande och lopp och sånt där, som de är de sakerna som du ser idag att tjäna pengar på, detta ska gå tillbaka till administrationen. Idag tar vi ju de pengarna som faller ut, alltså det plusset vi gör, går ju vidare till verksamhet i huset. Men det kan inte vara fallet i förslaget som passerat här. Och då kommer vi tillbaka till en position där huset i sig inte kan göra satsningar, utan det är enskilda aktörer som försöker hitta på lösningar. Så att, då tror jag man tappar lite av hela den tanken med att ha liksom ett fritt engagerat kulturhus med någon ideell förening eller en stiftelse, kanske till och med skulle kunna ha gjort det, men jag vet inte. Så jag tror kan vara ett problem. Sen så tycker jag faktiskt att vi ska hyckla någonting med att det här rådet som kommer till endast är rådgivande och inte har en ekonomisk makt. Hela idén idag är ju att vi har en ekonomisk, eller alltså att vi som bestämmer om huset och kommer in bort också tar ansvar för detta. Händer. Bara en kortis. Kulturhuset har idag många funktioner och det verkar som ni täckt dem ganska bra. Men en funktion som det liksom talas runt om här och som är viktig, det är att kulturhuset ska vara en plats där arbetslösa, alldeles för unga, slitna, autoritetsskygga, svaga människor kan komma och ta en fruktansvärt billig kopp kaffe och sitta och hänga. Och om vi skriver ur detta, om vi, liksom, om vi inte öppnar för detta, då tycker jag ni är misslyckade. Jag ser att tiden rusar, så jag skulle säga att de två, du och du som ännu har begärt, ja, och Johan, vi tar de tre kommentarerna ännu och sen efter det tackar vi för att ni tog er tid att komma hit. Och vi börjar från dagen. Ja, alltså det har varit ganska mycket så här, men den här gruppen får bara plats på huset, vad ska de ta vägen? Vad ska ta dem ta vägen? Alltså det är ju ingenting som ni svarar på, kanske inte kan göra. Nej, det kan vi ju inte. Men jag menar, om vi ska gå tillbaka till det här med gemensam värdegrund och det här, då vet vi, alltså alla vi som sitter här vet att bokcaféet kommer ju inte, det finns ju inte en chans i helvete att de får vara kvar i det här huset liksom. Och vi får inte tala om alla dessa punkspelningar, jag menar om man kollar på texterna i punksångerna, jag har en tradition av att vara liksom vänstertexter och så här, jag menar, det kommer ju bli väldigt detaljstyrt och så här, många kommer ju inte få vara kvar för att vi passar liksom inte in och då undrar jag bara, har ni något ansvar att fixa något nytt till oss utbördingar då? Eller ska ni rensa ut oss totalt liksom? För Mats vet ju inte vad som gäller enligt i Jönköpingsposten. Han sa att nej, men jag vet inte om vi har någon skyldighet att fixa nya lokaler. Men det kanske du vet som en tjänsteman. Direkt, jag kan inte ge något ja eller nej svar på det där. Så här, ja, du kanske. Generellt sett kan man säga att både fredsförvaltningen och kulturförvaltningen har ju ett ansvar att ha samverkan och stödja det lokala föreningslivet. Tar man en kontakt med fritiden och kulturförvaltningen, då får vi ju titta på vilka möjligheter och lösningar det finns. Det är otroligt svårt att säga här ja och nej. Och det är när man ska vara jättemedveten, och det är ju en skyldighet hos de här två förvaltningarna att stötta det lokala föreningslivet. Då måste man ju ha en dialog och då får man ju ta den kontakten som behövs. Det låter tråkigt, men du förstår vad jag menar, men om det inte blir någon ram för kulturhuset, så trots allt måste man, så finns det ju ett krav på förvaltningen att de ska ha den här kontakten med föreningslivet. Då får vi ju lösa den här kontakten. Varför får man inte vara kvar kulturhuset om det ändå kanske måste fixa en ny lokal till oss? Vi kan ju inte föregripa ett beslut. Vi kommenterar ju inte enskilda på. Vi kan ju inte göra det. Ni kanske vet, men ska man prata med? Ingen vet ju någonting.
Vem ska jag fråga? Ge mig ett nummer. De som kommer att ta beslutet är ju kommunfullmäktige. Det kan jag inte göra. Hur kan du bara stödja föreningslivet och hyra ut lokalerna till näringsidkare? Det förstår jag inte. Hur fan är det resonerar då? Ja, jag är färdig. Hur kan du gynna föreningslivet om du hyr ut lokalen till en näringsidkare? Är det många på näringslokaler? Nu har vi lovat de här personerna som har markerat snällt och ganska länge. Kan jag få svar på min fråga? Om de här personerna som har markerat och bett om ordet först skulle få ställa sin fråga. Och sen om vi hinner så tar vi dig som har ropat. Men vi tar först de här som har markerat snällt. Ska vi börja med? Då börjar jag med att fråga Oskars fråga. Okej, och ställ på nytt frågan för jag. Kan du ställa den på nytt då? Hur kan det vara att stödja föreningslivet och hyra ut en lokal, deras lokal till näringslivet? Hur kan det vara att stödja föreningslivet? Vi har ju de riktlinjerna i det förslaget. Men jag frågar inte politiker. Jag svarar på det sättet att vi redovisar det här förslaget. Du får gärna läsa det förslaget. Så ser du det svaret vi redovisar där. Det är ni två som representerar förslaget. Och som andra ord så betyder det att politikerna har pekat ut två punkter som de tycker är viktiga. Som jag säger, det här får inte ni bestämma utan så ska det vara. Så det är därför jag har träffat en av de punkterna, så därför kan ni inte svara på det. Alltså vi, det är det som är grejen. Vi måste ju följa det uppdraget vi har fått. Ja, men ni och har ju fått frågan själva också, eller hur? Inom uppdragets ramar, ja. Ja, men just den biten har vi inte fått utforma själva. Här har vi vårt uppdrag. Men de vill ha ett privatägt fejk därför att vi har pressat ner priserna. Det är så det är. Ni går deras jävla ärenden. De vill tjäna pengar bara. Ja, och de har ställt i ordning området för att och infört marknadsmässiga hyror så att folk inte har råd och små butikerna en gång kvar. Och så ska de kunna konkurrera med våra priser. Det där är någonting du får ta upp med politikerna. Det är ju ni som står här idag. Och det är vi som säger att hur vet jag vad ni kan svara på och vilka som politikerna har beslutat på? Alltså det här är det uppdraget vi har fått. Det här är det uppdraget vi måste ställa. Ja, men varför står det överhuvudtaget om politikerna ska svara på varenda grej som ni har kommit Nu tycker jag att vi har svarat på ett antal grejer. Men att det är vissa frågor som inte är känns. Så det enda du har lyft lön för är att kopiera det innehållet som funnits i kulturhuset och lagt fram det på en. Om du tycker det så, varsågod. Varsågod. Hur kan du leva med det här? Nej, men sluta nu. Johan! Johan! Jag tänkte ta upp lite grann ekonomin. Jag kan ju rapportera att under oktober gick vi med 100 000 plus i kulturhuset. Det går direkt tillbaka in i verksamheten, vi köper nya grejer och så vidare. Året hittills var det 320 000 plus. Nyfiket, om man tittar enbart på det, gick 42 000 plus under oktober. Jag tänkte bara fråga. Ni kommer ju att anställa, som jag förstått det, en kommunal tjänsteman som i praktiken ersätter det jobbet jag och Jon lägger ner. Ja. Det kommer att kosta ungefär 150 000. Jag vet ju att vi nyligen har varit inne i en ekonomisk kris med huset, vi kommer till Uber och där. Genom att lägga mer och mer på de ideella. I och med den här förändringen kommer du förlora mycket av den ideella verksamheten. Kommer det här verkligen att bli billigare? Inte nödvändigtvis. Men just nu, om vi tittar på vad kulturhuset kostar åt kulturförvaltningen. Kulturförvaltningen betalar kulturhusets hyra och ger utrymmena till kulturhusföreningen som ni sen hyr ut. Det går till tekniska kontor. Det går till tekniska kontor. Det är internredovisning inom kommunen. Det är det, men det är ändå en kostnad som kulturförvaltningen har på 2 333 000. Men den kommer ju inte att försvinna. Den kommer inte att försvinna. Nej, varför tar du upp det då? Därför att det kommer ju bara höjas om vi ska renovera. Men, sant. Men i och med i det här förslaget så föreslås ju att den här administrationen ska bekostas delvis med hyresintäkterna och arrendeintäkterna. Och som Johan just visade så har kulturhuset en möjlighet att ta in pengar. Så att
det finns möjligheter att i alla fall delar av administrationen kan bekosta. Vi tar in pengar på nyfiket nu därför att det går helt till ideell drift. Vi brukade förlora 20 000 per månad tidigare. Ja. Det är det man refererar till innan man sa att det höll på att drivas i graven. Mm. Så om ni inte kan göra det ideellt, och jag tvivlar på att ni kan, nej, det, så, kommer det en, så kommer det inte att gå med vinst. Återigen, ni vill driva det här ideellt. Återigen, detta är inte våra egna åsikter. Nej. Det finns ju andra aktörer i högre grad. Det är ju deras ord det här. Lägg märke till det. Ja. Det är jätteviktigt i sammanhanget. Det är ingenting vi har uppfunnit på ett sammanhang. Johan påpekar jätteviktigt, så finns det en ekonomisk kalkyl för vad det här skulle kosta för kommunen? Har ni gjort någon sådan? Finns det ett beslutsunderlag i den nivån till kulturförvaltningen? Det finns inte ett exakt... Men finns det en uppskattning? Det är så här grovt sett, men inte en exakt. Vad tror ni grovt sett att det kommer att vara? Vi ser det som att i alla fall i initialskedet så kommer kommunen säkert att måste komma in med extra medel. Ungefär hur mycket? Kan jag inte det här skedet gå in på. Jag tänker, alltså det är jätteviktigt det här, för att det här pratar vi just om de här ideella smågrupperna som finns jämte, som nog är lite marginaliserade i den här debatten. Jag tänker på loppisgruppen till exempel, som faktiskt jobbar stenhårt, helt ideellt, för huset och drar in majoriteten av pengarna i huset just nu. Alltså, om det inte varit för loppisgruppen så hade vi gått under för länge sedan i det här huset. Så att alla borde rikta liksom en tacksam liten blick åt deras håll. Men tror vi på riktigt att en loppisgrupp som drivs ideellt, som gör det här för att de tycker om ett kulturhus och för att de tycker om sin loppmarknad, kommer att fortsätta arbeta lika ideellt, lika hårt för att finansiera en administratör som fördelar medel i ett hus? Det är ju inte ens i förslaget att de ska göra det. Så den verksamheten ska dö? Den verksamheten behöver inte dö. Den verksamheten kan ordnas av en ideell förening. Men den kommer inte att ordnas av administrationen. Du nämnde också att du vill täcka huset med fritidspedagoger för att ungdomar aldrig ska vara ensamma. Det kommer ju också kosta. Förstås, alltså det är en kostnad i det här. Men som jag har sagt, tiden rusar. Jag gav just två sista kommentarer. För att klockan är redan över 8, vi har lovat pressen också möjlighet att intervjua både er och oss. Så är det något, du känner att du absolut vill säga? Jag vill ha en slutkläm här, okay. Mycket som har sagt, och ni som har gjort det här förslaget, det kan ju kallas för någon form av byråkrati som ni vill införa på Kulturhuset. Kan ju vara väldigt farligt. Man kan ta bort ansvar från vissa grupper och så vidare när man byråkratiserar eller administrerar om och så vidare. Jag tycker ni ska tänka på det. Folk som jobbar här har tagit ett ansvar, tar ett ansvar, tar inte bort det ansvaret för dem. Nummer två. Ni hänvisar hela tiden till politikerna och så vidare. Okej. Anordna då ett möte liknande det idag där ni tar hit en del politiker som är berörda. Och så får vi komma hit igen och snacka. Enkelt. Det är tillräcklig upplysning i saken. Ja. Vi tar emot det här. Skriver du upp det? Jag tycker det närmaste att politiker borde bjudas in till en så här stor möte. Ja. Jag tycker det närmaste en självklarhet att de kommer upp och tar ett stort möte med oss här. Nu är vi egentligen över och det dyker bara upp till händer. Kort information bara, det finns lappar där nere som säger vad Kulturhuset håller på med. Ta gärna så på vägen ut om ni undrar. Nu drar jag på det sättet så att här finns tre stycken, bara en får en minut. Börjande från dig som har dig just. Okej, okay, börjar du, sen du, sen du. Och sen säger vi godnatt. Jag har en väldigt kort kommentar. Det var någon som sa när vår administrativa samordnare Johan Jonsson pratade om att, att vi har gått en del plus. Så var det någon som kommenterade, jag tror inte vem, som sa att det är som kommersiell verksamhet.
skillnaden mellan den verksamheten du alltså bedriver, som alltså då har gått, börjat komma vinst till exempel nyfikets fall, och kommersiell verksamhet, det är att de här pengarna går rakt tillbaks in i vår verksamhet. Se till så att vi kan anordna konserter och så vidare. Det gör det inte när det är frågan om kommersiell verksamhet. Och det är skillnaden. Och sen här där och sen tycker du. Det finns några saker som ni borde vara medvetna om, och jag tror inte att ni kommer ta hänsyn till så mycket vad vi har sagt idag. För att det här inte är, har fungerat demokratiskt. Det är ingen demokratisk process som sker. Och det som det jobbas för just nu, och det som ni jobbar med just nu, är att det är antidemokrati. Och det går inte att säga så mycket mer om det. Det är antidemokrati. Folk vet det. Vi märker vad som händer. Den andra saken som jag vill att ni ska veta. Det som ni gör mot Kulturhuset, det står för er och det står för politikerna. Det är ni som kommer att ha blod på händerna. Varsågod. Jag har ett par saker jag ska försöka ta dem snabbt. För det första, öppettider på Kulturhuset. Det skulle inte funka för några av de grejerna jag vill ha Kulturhuset till. Det är helt omöjligt. Och flera av de föreningar jag är aktiv i kommer inte gå att hålla under vissa öppettider. En del spel på, som vi spelar på GHB, de har en speltid på över 11 timmar. Jag har svårt att tro att det går att ordna. Vi kan inte ha en vuxen person som är ansvarig på plats. De är vuxna. Precis. Och en har ansvaret där då. Jag har en kommentar för den fria kulturen också som jag också har lite svårt att se hur det skulle gå till med det här. Dels att det är en person som kommunen utser eller som anställer som bestämmer vem som ska få vara fri, vem som ska få hyra, vem som ska få vara i kulturhuset och vem som ska få agera där. Det är en person som bestämmer vad som ska få vara fritt. Och den personen som sen väljs ska få agera inom det här lilla staketet som ni har satt upp i kommunens värdegrund. Och så man var helt fri inom det här lilla staketet då. På öppettiderna. Och så länge det finns en vuxen som håller koll på det. I stora hela ska ju fria kulturlivet få verka fritt. Så länge de följer de regler som gäller. Men jag vet att det finns här markeras, men vi har det här utrymmet bara en viss tid och vi har lovat pressen också lite tid. Så om det inte är något riktigt kort, riktigt viktigt. Okej, en riktigt kort sista fråga. Jag bara istället om inte svara, jag menar svara om nu. Så det känns nu för dig och dig. Kan det vara riktigt? Och meddela politikerna att vi måste utsätta till slutet att all information kommer fram och alla blir hörd för de fattar beslutet. Vad tänker du om det? Vi ska föra det vidare. Ja, jag tycker jag vet inte vad du tänker om det. Tack. Och en trevlig kväll åt alla.